Nästa. Bestäm konstanten A så att ekvationen x multiplicerar med 2x minus A är lika med 0 för rötterna 0 och 5. När man pratar rötterna, det betyder att vi har x av 1 är lika med 0, x av 2 är lika med 5. Så 0 behöver vi inte göra, därför vi kan inte göra mycket där. Om vi sätter in x är lika med 0, vi kan inte göra mycket. Men däremot, om vi kan använda 5 där, då så har vi 5 multiplicerar med 2 multiplicerar med 5. Så tar vi med a är lika med 0. Så har vi den gånger den. Ja, vi gör så här 5 multiplicerar med 10 minus a är lika med 0. Det finns två sätt. Antingen jag dividerar allihopa med 5 redan. Så är det 10 minus a är lika med 0. Här där är med a. Här där är med a. Så har jag 10 är lika med a. Ett annat sätt är att jag multiplicerar in som jag har planerat innan. Så är det 50. Subtraherar med 5a. Är lika med 0. Så där är jag båda led med 5a. Det var den jag har planerat innan. Men jag såg att det finns lättare att göra. Så 50 är lika med 5a. Dividerar med 5. Dividerar med 5. Så ser jag att a är 10 som jag har fått.